jag hade liksom ett minne av att du har ju faktiskt jobbat för Nyhetsmorgon lördag. Ja, det har kommer jag. Kommer du ihåg det? Ja, det kommer jag ihåg. Jag hade så himla kul då. Ja, vi måste kolla lite på det. Ja, vad kul. Ja, när Nour, hon liksom tog anställning i Nyhetsmorgon lördags armé. Kolla här nu, det här var för några år sedan. Så, nu kör vi bara. Christian, du tar den här. Absolut. Ja. Så, ska du ut där va, så får jag köra nu då. Det får du köra. Du vet, Jesper hade ju inte klarat det här alls på första försöket. Du har riktigt fallenhet för det här. Ja, men du ser ju. Tack. Nu sitter Jesper så jäkla av. Varför får hon göra det som har jobbat här på TV4 Nyhetsmorgon? Hur länge som helst. Ja, får hon glida först in här, visst? Jävlar, vad är det? Inska den bara nu. Nej! Nej, jävlar! Helvete! Fan! Skratta, den som skrattar dör! Åh, gud! Jag kommer ihåg, jag fick ett mejl från en jättearg man. Liksom. Gud, vad du svär! Ja. Så skrev jag förlåt, puss på det. Och då blev han glad igen. Men du var vår bästa live-reporter vi någonsin har haft. Så det ska du ta till dig. Ja. Jag hade väldigt, väldigt kul. Ja, det var väldigt roligt att ha med dig också. Du, Nour, stort lycka till med den nypremiären. Och kul att träffa dig igen. Tusen tack. Sköt om dig. Detsamma.